Tja, tja fan, mitt namn är Peje Spelar och med mig har i vanlig ordning Sweepy Spelar och Amen. Detta är då dagens avsnitt av Tekniksnack. Ja, precis. Och dagens ämne är nätaggregat. Yes, till att börja med i alla fall. Vad det verkar som. Vi får se, vi har en till grej som vi kanske tar med i detta avsnitt, men det får vi se. Ja. Vad sitter du på för nätaggregat? Jag sitter på ett Corsair CX750W, watt alltså. Och nästa fråga på det, eller följdfråga, är det modulerat eller icke? Just nu icke, för jag hade inte råd just då när jag behövde byta nättag. För mitt paja förut, så jag var tvungen att köpa ett nytt. Okay. Och då själv hade jag inte råd. Själv sitter jag på en Corsair 1000 watts RM, helt modulärt. Det måste jag säga att det skulle jag gärna vilja ha. Det är bästa jag har köpt i datorn. Alltså, ja. Det underlättar som förbannat mycket vid kabeldragning. Ja, det kan jag tänka mig. Jag tror att jag bantar ner mitt system jag använder inte ens hälften av kabeln som följde med. Alltså. Shit, ja då hade jag lätt behövt det. För jag, mina kablar, alltså jag har ju fått bundna. I och för sig, nu har jag gömt dem väldigt snyggt faktiskt. Jag har ju fått till det rätt bra nu. Så gott det går i alla fall, men alltså gömmer man det så kommer man ju undan med det, men ett modulärt skulle jag säga här och föredra just för att ha en snygg dator. Sen är det vad man tycker, alltså man kan vinna mycket kylning på det också. Ja faktiskt, just mitt är ju det att den börjar ju inte snurra förrän den kommer upp ett visst antal grader. Nej, precis. Och just vintertid nu om man säger så, då står ju det helt still. Ja, jo så är det ju. Och nej men det är skitbra att försöka ha just ett nättag som är med fläkt och så sätter den neråt. Alltså liksom som är tyst också, som inte snurrar som du säger. Ja. Nu har ju alla nättag en fläkt, men alltså jag menar mer alltså att den inte snurrar när den inte behöver till exempel. För det kan man spara rätt mycket på just alltså hur den låter. Ja. Hur många watt är ditt aggregat på? Det var 750 som jag sa. 750 var det, ja. Ja, det räcker ju till det jag har. Om man säger, jag kör ju bara ett grafikkort och så. Ja. Vad är det man behöver tänka på just när du ska välja en typ nätaggregat och kolla watt och bla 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 och allting sånt? Jag skulle säga wattantal. Du kan börja med att gå typ ifrån minst 600, skulle jag säga. Gå inte under det om du ska ha en gaming rig. Helst 750 direkt så har du det sen. Ja. Bra grundkomponenter gör ju att du kan uppgradera bättre framöver. Jag skulle säga som så här att är det som så att du ska bygga en helt ny dator, det är lättast att utgå från det. Ja. Kolla hur många watt ditt nätaggregat kräver. Ja, ditt grafikkort menar du? Ja, precis. Mm. Ditt grafikkort. Och är det nu som så att ditt grafikkort kräver 500 watt, köp då inte ett 500 utan köp då typ ett 750 eller någonting. Ja, alltså det är bättre för att processorn tar ju oftast en 95 watt ju en AMD-processor. Så jag menar, den har du ju käkat, då går ju den på över och då kommer du till slut smälla en komponent. Ja, precis. Att du får överspänning. Det eller så bränner du aggregatet. Ja, och det är inte kul när man bränner det och inte datorn startar. För då har man ju inte, liksom det går ju inte bara att gå in och rädda något så här tillfälligt om en hårddisk kraschar. Liksom, då går det ju att komma in i Windows om det inte är Windows-disken. Då, men nätag, då går det ju inte göra någonting, den startar inte. Nej. För du kommer ha hårddiskar, du kommer ha DVD, du kommer ha grafikkort och du kommer säkert ha två processor. Det kanske allting. Så alltså du behöver inte överdriva och kanske skaffa ett 1500 watt när ditt grafikkort kanske kräver 500. Nej, så är det ju. Alltså det bästa är väl att gå ut efter ett 750. Beroende på vad du har för rig då. Men alltså det finns någon som kör en sån här business rig så att säga, en som man säger, en workstation som kör på 450, men då har man oftast ett internt grafikkort bara och det. Och då kommer man undan med det där, men alltså ska man spela alltså, och köpa en dator, slå till med 650 uppåt, det är minimum. Ja. Tycker jag då, för då har man, för jag vet hur många polare som är som har köpt 550. Och så kommer ett grafikkort där kräver 600, då har de ingen watt kvar. Nej, då hoppar inte ens grafikkortet igång. Nej, och då är det inte så kul heller att komma med ett nytt grafikkort. Och yay, nu kan man verkligen spela nya spelet på extra grafik och så kan man inte ens starta det. För grafikkorten idag, de kräver sina watt och får de inte det, då fungerar det inte. Nej, precis. Och det är rätt så viktigt. Det är enkelt. Strömmen är det viktigaste. Så har du rätt mängd med ström så kommer det funka bra. Ja, faktiskt. Så är det. Nej, men alltså modulärt helst föredrag tycker jag. Och du antar jag, för du har ju ett. Jag kommer aldrig skaffa något så här icke-modulärt igen. Nej, alltså jag ska byta det här nästan. När mitt smäller någon gång i 3-4 år, då kommer jag byta till en modulärt. Och då blir det säkert så här 1500 watt. För jag brukar köpa till något
Jag kan smälla det på jobbet om du vill. Ja, nej, om du betalar den nya så är det helt ok för mig, men... Nej. Nej, men 650 watt uppåt för en gaming-rig skulle jag säga. Under ja, det så kan man komma undan med om man kör typ något billigare, något gammalt... Billigt ja. Grafikkort med någon gammal processor och, ja, för att bara surfa med eller bara titta film. Och tillverkare väljer du helt och hållet själv? Ja, alltså det finns inga dåliga tillverkare skulle inte jag säga. I alla fall inte på svenska marknaden. Det verkar som på den amerikanska sidan som har, de har ju lite andra olika typ, jag kommer inte ihåg om ett heter Silverstone eller vad fan heter de? Ja. Det är något sån här konstigt i alla fall. Jag menar, vissa av de här, de suger ju rent ut sagt. Silverstone tror jag var rätt bra, men det finns de nätaggarna som har varit väldigt kassa som inte vi har fått ut i Sverige. Vi har ju oftast Corsair, XFX, vad har vi mer? Cooler Master. Cooler Master kan jag gå i god tro för att de levererar ju bra grejer. Och även Corsair. Ja, det kan jag säga. Corsair kör jag med nu och jag tycker det funkar bra. Det är inget som låter för mycket. Jag har kört Corsair-nätagg. Jag har haft av de nätaggarna jag har köpt själv utan att ha fått med dem i min dator så har jag köpt... Ja, Corsair alltid. Ett Cooler Master haft. Ja. Och jag tycker det funkar galant. Cooler Master var inga problem med heller. Det enda var att mitt CX600 jag hade till börja med. Det tror jag dog av främst överbelastning, tror jag. För mitt krävde 550 och jag tänkte inte på det då, för jag var inte så kunnig i det där då. Nej. Men det tror jag gick sönder på grund av det faktiskt. Det var nog det. Skulle kunna sätta nästan 100 in på det. Ja. Faktiskt. Så, då är frågan, vad tänker vi på när vi ska kolla nätaggregat? Jag brukar kolla främst bara reviews och YouTube, det är som vanligt när vi säger någonting. Men ja. Alltså det är väldigt bra, kolla Nordic Hardware, vad ska man säga, mer än Newegg, ja, Sveklockers. Vad har vi mer för Nordic Hardware som jag sa. Mm. Sen har vi Toms Hardware, det finns massa ställen, alltså kolla sånt där. Och sen säger någon snubbe att det klickar lite för att de fick med ett nätagg, det behöver inte betyda att det gör det. Nej. Alltså titta på mängden och sen titta på när de folk unboxar och testar det. Jag är ju som säger att jag siktar in mig på vad för ungefär för vattantal jag behöver. Ja, precis. Sen så gör jag som så att jag kollar runt lite på märken och så går jag då, är det modulärt eller inte modulärt? Vad skiljer det i för pris och framförallt hur ser det ut? Ja, precis. Man vill gärna ha rätt så snygga kablar också så de inte är gula, röda och blåa och massa olika färger. Helt svarta för mig, eller vita. Exakt. Mina är ju svarta och de ser ut som såna här lakritssnören. Ja, precis. Det är snyggt alltså, med sådana kablar. Jag skulle helst vilja haft ett par röda i mitt tema, för jag har ju svart och rött tema i min dator. Ja. Så ett par röda kablar hade varit rätt fränt ändå. Och fördelen med en helt modulärt är ju det, för typ en saftig slant, typ en tusenlapp och komplett hemsida. Du kan alltså köpa nästan regnbågens alla färger, fast i enfärgat om man säger då. Ja, precis. Sen finns det ju de som säljer just i modulära nätag. Då kan man köpa kablar på till exempel eBay som är helt custom-gjorda. Ja, men det är på egen risk. Ja, jo, det kan jag säga. Det är väl helt egen risk. Men oftast så funkar det bra om man hittar en bra handlare. Sen finns det någon som fejkar och typ löder upp kontakten med smör. Nej, men alltså det sitter inte ihop liksom. Det kan dra av kabeln liksom. Oj, det var den. PC-expressen av. Och sen har man ingen power till grafikkortet längre. Då är det made in China, så klicka bort. Taiwan brukar funka rätt bra. Det är oftast alla grejer gjorda i. Men Kina, det är ibland det funkar, ibland inte. Men sen har det lite med tillverkning jag har hört. Alltså om det är till exempel, jag kommer inte ihåg vad det var, men om det var en bokstav som var flyttad åt ett visst håll, då vet man att det var kast eller om det var bra kvalitet på Kina. Åh fan. Det är en sån liten grej som skiljer dem, vad jag fattade som. Så att man kan hålla koll lite. Men alltså köp till exempel, jag rekommenderar Corsairs nätag. De har i de flesta vattantalen och det funkar galant. Jag tror deras kraftiga ställer på 1500 idag, va? Ja, jag tror det. De har börjat släppa ut 650 wattare nu bara för att folk kör Titan ett par stycken. Nu har inte jag riktigt koll på vad Titan drar, men tror inte det drar mindre än 500. Eller? Jag tror det drar upp på den 600, det tror jag. Det kan du nog fan göra. Ja, jo, men de är rätt så saftiga med power och sen så kan man inte lita fullt ut vad grafikkorten står för att jag vet ju, Linus Tech Tips testar ju det där och mina hans grafikkort, det står att det skulle ge 600, jag kommer inte ihåg vilket grafikkort det var, men det tog ju för fan 700 watt istället för 600, så att det kan vara rätt så stor skillnad när man köper en nätagg sen i så fall. Ja, så jag kolla lite power consumption på grafikkort till exempel. Jag vet ju med säkra källor, eller av egen erfarenhet, för jag har själv testat, att ett Sapphire 7850, 2 gigs,
Det kräver precis 500. Ja, precis. För jag har haft ett nätagg på 450. Men det gick Det, inte, eller? och det är sånt ett chippigt. Nej, precis. Vissa grafikkort är Så. väldigt kinkiga med det. Men det kommer vi ta upp lite mer grafikkort sen. Ja, Men det vi men. tänker på är custom, slid om man vill ha sådana kablar till exempel. Sen wattantalet. Och storleken. Ja, så att det passar i chassit också. Vissa chassit behöver specialnätagg. Och då finns det inte mycket att välja på. Nej, och gör du som jag, väljer en 1000 wattare, så kan du ju föreställa att den är lite större än en sån här vanlig liten plötsligt 500 typ. Sen finns det de som har gjort det riktigt snygga riggar. De har köpt två nätagg, så har de plats för två i ett chassi. Då brukar de köra två nätaggregat istället för baltigt också. Det är porrigt. Det är riktigt snyggt. Nej, Jaja. men wattantal modulärt till exempel skulle jag vilja köpa nu om jag köpte, och det kan jag rekommendera. Det kostar lite nätagg idag, tyvärr. De har gått upp väldigt mycket i pris, måste jag säga. Jag tror att 750 watt på, nej 600 watt på komplett kostar 800 spänn. Ja, jag tror jag gav 1200 för mitt nytt. Ja, så att det är rätt så dyrt idag. Sen får man ju kolla lite, man kan ju räkna ut just vad man får, alltså per wattantal i kronor. Och Ja. sådana där grejer, man kan ju försöka räkna lite på det och se vilket som blir mest ekonomiskt för dig. Och jag skulle vilja ta död på den myten att är det som så att, alltså, det går ju rykten om att ju kraftigare nätaggregat du har, desto mer ström drar den. Det stämmer inte helt själv. Jag har gått igenom det där i skolan med en lärare som har lärt mig det där också. Att det är inte säkert det är så, för att komponenterna är oftast, de drar inte mer än vad de kräver. Precis, så det var precis det jag tänkte säga att. Jag menar en komponent, om du sätter ditt grafikkort som kräver 450 och du har 1000 watt nätagg och säger att du kan ta grafikkortet upp till 650. Jag menar den tar ju inte upp till 650 direkt, då är det något fel på det i så fall. Ja, det är under väldigt kraftig belastning i sådana fall Ja. och överklockning. Ja, jo precis. Men jag menar om du sätter den och kör idle och så går den upp till 600 watt och bara dricker ström, då börjar man undra om det var det för fel på grafikkortet eller om det är nätagget som skickar på ström extremt. Ja, precis. Så att det är lite myter där. Det kan man prata om i åratal. Det är samma det här med flaskhals som alla säger om grafikkort och CPU och grejer. Jag tror inte ett skit på det, men alltså man drar inte ner en annan komponent för en annan är dålig. Det är att den komponenten inte presterar upp till det kravet spelet kräver av den komponenten. Så den säger. Precis, Så är och det. du får nog kämpa rätt bra om du ska lyckas få en sån här flaskhals idag. Ja, alltså en flaskhals behöver vi, alltså vi tar död på det här direkt här nu bara för att vi kom in på det. Vi har en CPU, vi säger att vi har en AMD Athlon 2-kärnig och ett grafikkort som är ett 970. Och så säger jag att vi kör Battlefield 4. Och så säger vi att ja, den här grafiken, när vi kör på Ultra, då går inte någonting bra, då tappar vi frames. Och då ser vi att oj, nu har den bumpat upp just de här CPU-intensiv-grejerna. Och då blir det såklart att då sackar ju CPU, men den drar ju inte ner grafikkortets prestanda. Den presterar ju fortfarande lika bra. Problemet är att processorn inte kan utföra det jobbet som ofta settingsen är inställda på. Exakt. Så det finns två olika jobb i ett spel. Den ena grafikkortet sköter en viss del i spelet och CPUn den andra. Men det drar inte ner prestandan på det andra om den andra börjar gå dåligt, så är det inte. Alltså inte vad mina erfarenheter är, jag kan inte tro det. Jag har hört också att det är myter. JC2Sense tycker också att det är en myt. Ja. Så att jag tycker det är helt fel. Nej. Men det var allt vi hade att säga om nätaggregat. Jajamän. Och Ja, vi ja. syns väl i nästa episod. Då blir det nog hårddisk och sen framöver blir det nog grafikkort. Datormässigt då, sen kan det bli lite annat emellan. Och nu börjar vi få slut på ämnena, så är det någon ämne ni vill höra så är det bara skriv i kommentarerna så vi, ja. Ja, annars får vi jobba ihop någonting, för det brukar komma upp ämnen när det börjar ta slut sen. Ja. Nu brukar vi komma på nya idéer, men det är jättekul om ni hör av er med idéer och var inte rädda för att ställa frågor eller skriva något om ni undrar liksom någonting, eller vi kommer med tips med någonting. Det är aldrig något fel att bara tipsa oss. Ni behöver inte vara rädda att vi ska Nej, liksom blamea er i någon video för att vi var tvungna att ta upp det här liksom, utan nej, vi absolut väljer inte. ut det vi vill och tipsa om allt möjligt, allt ni kan komma på. Det kan vara om en viss komponent som vi redan tagit upp som vi har glömt någonting om. Precis. Men det var allting vi hade att säga idag. Yes, det tycker jag också. Så vi får Men tacka för oss. ja, det får vi göra. Ha det gött. Hej.